lauelo. Lauelo. Nu sitter vi i Lipun på Mantorp och vi är på Skamboll. De arrangerar en träff här på Mantorp idag och vi har inte filmat någonting för det har varit jävligt kallt och det har inte varit så mycket bilar, men nu har det kommit lite bilar så nu ska vi ut på banan och köra kortege. Och sen tror jag att det kommer droppa in lite ännu fler bilar kanske med tiden. Så jag tänker att vi filmar lite på banan. Vi har en rätt så fräsch 370 Nismo framför oss. Jag kan inte prata heller. Vi får se om vi ligger, jag vet inte hur de har tänkt, om vi ska ligga två i bredd eller om vi ska bara ligga efter varandra. Ligger vi efter varandra så är det inte så roligt att filma, men vi ser helt enkelt. Vi sticker ut på banan. Ja, det har han sett fram emot hela dagen. Bara, vi ska köpa banan. Då ligger vi i 30. Hallå, du har hamnat fel. Hallå. Epa ut och köpa banan. Vilken är snabbast epa? Ja. Fan vad Lipun känns snabb nu. Visst. Lipun är inte gjort så detta. Vi har haft en lup på GTA nu istället. Åh! Ta den där den. Klar 100. 100 på rakan där. Oj. Men lup på 3L kommer man upp i 100 på Mantorp-rakan. Vad ska vi göra? Folk lär ju hata mig nu. Folk kommer ju tänka bara, fan! Varför hamnade vi bakom Lipun? Helvete! Fan ska han inte på banan i förra. Kom igen! Kom igen! Tryck på! Detta är en fjol! 110 snart! 110! Alltså fett! Nej, vinklar! Ta mig! Nej! Jag är tagen av en mikra! Helvete! Det är inte bra. Nu kan vi lugna ner att jag är här. Här. Här ligger jag mig. Här. Säg så. Känns skönt. Detta är mer min hastighet känner jag. Hejdå! 30, det är ändå rätt lagom. Det är jävligt skönt. Hejdå! Ha det bra! Nu mår Lipun bra. Ja, det är så här. Detta är kortet. Ja. Det andra var ju fan barnkörning. För att bli på var det barnkörning, för jag körde allt den hade. Fast 30 är lagom. Det är mycket skönare med denna kan jag säga. Detta är rätt hastighet för mig. Ja. Ha? Nej, nu kör vi ett cool down varv här nu. Det är synd om...
David Ludvig Bertil 027. Kolla. Varsågod. Tack så mycket. Vi tar med oss dem. Välförtjänt. Nummer två idag är de brukar swisha mer pengar så det blir inte värre. Det är Kexet som klipper en två idag. Våra priser har inte att göra med om den har bäst finish eller vad det nu kan vara, utan vi brukar titta på vad man har gjort med bilen och vad som finns i den etc. etc. Och då har vi hittat en som har registreringsnummer ULA244. Varsågod. Och sen finns det inget värre än han står och filmar. Jättesvårt att prata då. Men jag som sagt, jag är jättetacksam att ni kom trots att det var lite kallt. Kör försiktigt hem så ses vi kanske snart igen. Det är jag. Krålar den då? Så. Nej, fy fan. Och det gött eller? Som vi själva är också som människor. Mm, man ska bygga en bil som speglar sig själv. Ja, men så får du faktiskt. Vara.